Det tror jag också. God afton, Lagsyd. Här. Ja, men hallå. Hallå då. Hej, hej. Grattis till segern. Ja, tack så mycket. Det känns skönt. Ja. Det är första gången jag är här. Ja. Har du inte käks här det sista gången du var här? Första sista. Det här är sista gången. Måste ha med sig present. Jag är ledsen. Jag har ett budskap istället. Ja. Är det lika bra? Nästan. Vad är det? Vad är det? Det är så här. Den här platsen som fram till nu har varit ett hem ska lämnas tillbaka till naturen. Imorgon i gryningen ska ni ge er av till stranden Sabang som ligger på andra sidan ön. Där fortsätter expeditionen och det är expeditionens slutdestination. Ni får ta med allt som ni kan bära, så tänk efter noga vad ni packar och hur ni packar. Ni kommer att bygga ett nytt gemensamt läger med lag Nord och fortsätta som en expedition. Anders! Välkommen! Välkommen! Men det uppfyller alla mina förväntningar här. Det är jättetrivsamt. Ja, det är det faktiskt. Riktigt mysigt. Det var kul att få besök också. Ja, det är som mitt dystra budskap är ju då att det här ska återlämnas till naturen. Imorgon så ska ingenting synas av att ni har varit här. Istället så bygger ni ett gemensamt läger på den nya stranden tillsammans med syd. Okej? Okej. Då får du lampan. Tack så mycket. Sov gott i natt. Detsamma. Ha det så bra. Hej. Hej då. Hej, hej. Deltagare återstår i Expedition Robinson, uppdelade i två lag, lag Nord och lag Syd. Lag Nord fångar fisk i massor och vinner pristävlingen. Och efter den hårda kampen delar de broderligt med sig av vinsten till sina fattiga motståndare i Syd. Stor glädje utbryter i båda lägren när det kommer hälsningar hemifrån. Sara har bara ögon för Jesus, men vad har Jesus egentligen i kikan? Taktik eller äkta känsla? Jag tycker alla som tävlar idag måste ta personligt ansvar. Robban ger sitt lag en redig utskällning och äntligen reser sig lag Syd och tar hem segern i Robinson-tävling. I örådet stod det mellan två starka tjejer, Lisa och Malou. Och när till slut Malou är tvungen att lämna expeditionen lägger hon sin välsignelse över Lisa. Nu väntar man med ängslan på sammanslagningen. Vem tar ledningen i det nya lägret och kommer de två lagen lyckas enas under ett och samma tag? Och nu ska Claes stå öga mot öga med sina gamla lagkamrater från Syd. Gäller gamla löften eller är det nu den riktiga tävlingen börjar? Det här är Expedition Robinson, sjunde avsnittet. Thank you.
Efter 20 dagar och 6 öråd återstår 10 deltagare i Expedition Robinson. Det är lag Nord, bestående av ekonomistuderande Lisa Knapp från Stockholm, restaurangchef Claes Granström från Luleå, journalisten Mona Lundqvist från Umeå och slöjdläraren Martin Sora från Gällivare. Det är lag Syd, bestående av rättsläkare Sara Hallander från Lund, arbetsförmedlare Ulrika Klintell från Nora, arbetssökande Robert Andersson från Gällivare, konststuderande Jerker Dahlman från Norrköping, ståuppkomikern Agneta Ekström från Göteborg och studenten Jesus Pettersson från Malmö. 4 av dessa 10 kommer att nå final. En kommer att bli ensam vinnare till 500 000 kronor. En 500 000 och blir 1999 års Robinson. Just i detta ögonblick är de bägge lagen på väg hit till Sabang, Kadlaus nordligaste strand. Från den stund de möts existerar inte längre lag Nord eller lag Syd, utan expeditionen består av ett lag. Från och med nu är det alla mot alla i expedition Robinson. Ni har så mycket käk som helst. Hör du med Sorra? Det är Dilba som du kallas nu för tiden. Hallå. Hej. Har du bra? Ja. Detta var väl roligt. Ja, det var det. Jättekul. Jag har inte så mycket. Nej, jag bara får lite saker då. Du som har lurat. Men lite nu. Här ser ju bra ut. Eller vad säger ni? Jo, rita upp en ritning i våra tänkningar. Jag kände mig tvungen att ta kommandot. Idén var ju, kom ju från oss också, så det fanns ju inga annat. Det fanns ju inga återvändo och jag var villig att axla den bördan. Det måste jag mot havet i alla fall. Så va? Så tålar vi. Så va? Och så liggplatserna. 1, 2, 3, 4, 5 i varje. Bra till, va? Nu kommer det inte att blåsa rätt in så att sidorna liksom här blir det funkar mer sanden än den här. Det är bra om vi kommer och det säger det. Frågan är om det håller liksom hela tiden. Skulle kunna bygga där också? Jag tycker det verkar bättre där alltså, men ni alla andra har sagt här så jag börjar med det. Ja. Det är inte de här stockarna, man vet inte hur det ser ut i marken här. Ja, men vilket kommer rösta där eller där? Ja, okej, ska vi rösta då? Vilka vill där? Då kan räcka upp en hand. Vilket är? Jag kan tänka där också. 4 personer. Ja, vi kör där. Den här sabangstranden som vi har jämfört med vår förra strand är, man märker mycket med låg- och högvatten, och det finns goda chanser här att plocka muskor och sniglar tror jag vid lågvatten. Är det där borta som sniglar ner på andra? Ja, vi kollar på vägen här, vi kan inte möta något. Vi kan möta. Det är väl inte riktigt den här ebben än, men det blir. Men det är på väg. Ja. Fördelarna med den här stranden är ändå att det är lite större områden att röra sig på. Och det känns faktiskt positivt att du kan gå ifrån. Du kan gå på en ganska lång promenad. Kolla! Nej, lägg den där! Ja, den är ingen far. Kolla! Är du Hej, ta emot! Nej, men lägg den! Jävlar vad stor ting! Vad fruktansvärt! Är du tillbaka
Men han kom inte hit nu. Men lägg ifrån den istället. Han kan ju stiga lös. Jag ska dränka han. Jag ska slå ihjäl. Det ska jag göra. Jävlar. Va? Vilket monster. Skjutt alltså. Jag smäller ju av. Så jävla stor alltså. Okej, okay, ska vi spela? Vi länge på stranden. Ska du larma där? Ja, ge en käftsmäll då bara, från till släckan. Okej. Okay. Nej, jag missar nu. Så. Så där, ja. Nu blir det regn i morgon. Lär det väl ändå bli så. Så ja, men den var otrevlig faktiskt. Den var jävligt otrevlig alltså. Nu kan man inte skilja den för lite skräp. Det är ingen skillnad. Ja, det var gott. Det har inte blivit någon riktig ledare i det nya läget som har tagit över allting, utan jag och Agneta sköter hand om maten och fördelningen av maten. För helt plötsligt med sammanslagning så ska maten fördelas. Det inser jag också nu, att vi har haft det lite bättre i Nord. Om vi käkar en deciliter var på en hel dag, då räcker det 3 dagar till. Fiskarna, vet du fan vi ska få upp. De är så små, så det krävs ju... Det krävs ungefär 100 fiskar för att mätta 10 stycken. Men jag ligger här. Jag ligger här. Ja. Men jag kommer imorgon. Men om Claes så gärna vill ligga under Lisas filt, så får han ligga där. Nej, men jag ligger där, ja. Och sen har vi tänkt Lisa, men då säger Martin att han vägrar flytta på sig. Jaha, okej. Okay. Ja, men det får de fixa, jag vet. Nu är vi ju lite avvaktande mot varann och så, och försöker göra sitt bästa och vara trevlig mot alla och så. Och du vill absolut ligga där, du vill inte ligga här då? Nej, jag vill ligga ytterst där. Men det kommer säkert att rubbas här framöver, tror jag. Jerker? Ja, det är bra. Du hittade din plats. Vi var tvungna att dela om lite här. Jag hörde det. Ja. Jag får en egen säng här. Precis. Och sen, jag sover längst ut och sen... Lisa? Ja, det är ju bara Lisa, för i natten. Du vet att du och Claes sover bredvid mig då? Ja. Ja, bra. Mona, vem sover du i dig då? Martin. Ja, du fick flytta, ja. Just det, för Claes skull, Martin. Mm. Ska vi ha våra namnskyltar också vid sängen? Och Claes, nej, Robban sover här tror jag, va? Jesus och så. Okej. Okay. Då har vi alla fått våra platser för i natt, va? Vad blev Claes? Ja, du har bara myggnät och kan sätta upp mig. Ja, du, det har vi. Vi har massor med myggnät. Vi har ett par. Jag har ett eget också. Flies all green and buzzing in his dungeon of despair. Prisoners grumble and piss their clothes. Scratch their matted hair. A tiny light from a window hole 100 yards away. All they ever get to know about the alive in the bay. And it stinks so bad the stone's been choking. Oh, it's good, though. Så du fattar att jag aldrig kommer ge upp dig nu när du har fel. Du är fast med mig nu. Jag ser den när jag visste. Ja, det är bra. Det är bara trevligt. Och det är inte vad jag tycker du är ett dugg trevligt. Bara för att du har en fel. Bara för att du har en fel. Jag förstår. Jag förstår fliken. Så då får jag säga liksom att åker jag, då drar jag filter med mig. Det är ju liksom hotet. Thank you.
Har du frysit? Nej, du då? Ja, lite. Jo, lite känner jag. Ja. Martin tycker jag väldigt mycket om. Jag sover bredvid honom. Och vi har väldigt trevliga snack på morgonen om vad som gör livet värdefullt, att våra barn är friska. Honom är jag absolut nästan mest förtjust i. Grabben flyttades i höstas när han bor där i Gällivare egen mängd. Och så har jag 19-åringen som gick ut gymnasiet som har varit iväg mitt studie till Australien. Studerar engelska. Och så har jag minstingen kvar. Vad roligt. Vi är precis lika gamla. Så tycker jag att det känns som att vi liksom ser på livet lite på samma sätt. Vi har våra barn i vuxna nu och vi känner oss som att vi får vara lite unga på nytt igen. Och så är han en väldigt ödmjuk och tacksam person. Och det känner jag att alltså han är, ja, det är gott för hjärtat att ha honom. Det är det. Man blir äldre blir man ödmjuk, lite tillbakadragen, lugn person som är väldigt trevlig och prata med. Han är en potentiell vinnare, känns det som faktiskt. Han är en arbetsmyr och väldigt trevlig, kul kille, så han kommer att spara i läget i alla fall tills allting är fixat. Det här är någonting jag tänker göra i tysta och se till att han inte blir utsatt för någonting. Någon komplott eller någonting annat, för att det är givetvis att andra kan se ett hot i en sån sympatisk person som många tycker om, men det är helt klart ett mål för mig att se till att han går långt i den här tävlingen. Han är en värdig vinnare redan nu, kan jag se. Norrköping. Jag har gjort min högstadiepraktik i Norrköping. Mm. När jag gick i Linköping. Det var en skola som heter Borsmoskolan. Ja, jag vet inte alls vad skolorna heter eftersom jag bara pluggar kost. Sammanslagningen hade man väl lite funderingar på. Det är så att gruppen skulle bli så pass stor. Men det kändes bra och vi hade resonerat i Lilla Nordgruppen hur det kan tänkas bli en sammanslagning. Och det var väl ungefär som förväntningarna var att få träffa nya. Men det är liksom, man känner att alla tassar runt lite och lyssnar och vad händer och så. Vad tycker folk om mig och sådär. Agneta tycker jag är en väldigt kul kvinna. Agneta är ju lite mamma, hon är ju väldigt omhändertagande och rolig kvinna faktiskt. Claes har jag ju haft med att göra förut och han har kommer tillbaka igen och han är också väldigt social, trevlig, duktig. Känns lite lurig nu. Lisa håller honom i ett järngrepp, verkar som har linat honom runt fingret ordentligt. Sen har vi Martin som är tystlåten och hellre snickrar än pratar. Och Sara då, hon är ju en verkar vara en kraftvinna, duktig att jobba och duktig att ta tag i. Och hon var väl den som var aktivast när det gäller byggnationen av tjejerna så att säga. Vi har förut kallat henne mystisk och det kan väl stämma ganska väl fortfarande. Den jag har svårast för är Robban faktiskt. Lisa Knapp. Hon är ju skittrevlig faktiskt. Hon är så trevlig som kommer bli bortröstad. Väldigt gåpåig person. Han är rakt på helt enkelt. Det är sällan tyst och så säger han vad han tycker och tänker. Ibland kanske lite väl mycket. Han pratar väldigt mycket och han pratar mycket skit rent ut sagt. Och är väldigt ytlig, pojkaktig och lite barnslig tycker jag. Ulrika har jag träffat och pratat och det verkar vara en trevlig flicka. Ulrika är ju ganska jobbig faktiskt. Hon är polis på allting alltså. Hon har en hand lite mer överallt, eller vill gärna ha med en hand lite överallt. Lisa, väldigt duktig, väldigt driftig och varm människa. Hon är glad, det tilltalar mig. Hon är öppen, social, utåtriktad. Överambitiös människa som är för trevlig. Mona. Mona. Ja, henne har jag genomskådat direkt. Det tog inte många minuter. Honom är knappt
byta ett ord med. Jag gillar inte henne alls. Och det är många som vill lösa ut henne. Och jag låtsas vara henne då. Sen har vi Martin. Han är också väldigt trevlig. Jag väntar på min tandborste. Jerk är en rolig typ. Man får skratta i närheten av honom. Om man uttrycker det lite feminime. Det är väl hans image. Och han har roliga kommentarer. Gud, tack så hemskt mycket. Ja, det var. Du, säg tillfall om jag kan göra någonting åt dig någon gång. Jag får lära mig att skulptera leda någon gång. Du är på väg uppåt mot lappmarkerna. Det måste du köra alltså. Du är allians med Lag Nord. Ja, men självklart. Helt klart ska jag köra det. Det får de gärna tro. Blåser och så börjar reka. Det får de gärna tro. Och det får gärna alla andra här inne tro att jag är med Lag Nord. Alltså, om 2 veckor om det går som vi vill. Då är vi färdiga. Det gäller ju att vi lyckas på första röstning. Första andra röstning. Det är huvudavgörande. Ja. Det är så här att vad som än händer så är vi Lag Väst inne sista. Spelar vi inte rävspel på hög nivå, ja då kan det gå helt i skolan. Direkt efter att vi hade fått se då att det var Claes som skulle komma till vårt läger när han hade vunnit tävlingen, så konfronterade vi honom med våra misstankar. De var ju jävligt misstänksamma när jag kom hit på att... Ja, alltså vem sida står du på? Jag fick ju snacka som fan och spela teater här. Är det svårt att byta lojalitet? Nej, inte speciellt. Ja, för jag vill ju vinna. Så. Det var ett rakt ärligt svar och då kände vi, tror jag allihop, att honom kan vi lita på. Vi har skakat hand på det, så att jag litar på honom. När jag kom hit så ville de ju först rösta på Robban, var det mycket snack om. Han har varit borta så har vi inte haft några problem. Ja, men Robban är ju bara stark alltså. Men i och med vår Lag Västallians så såg jag som min största uppgift att försöka snacka ur dem om det. Då tar vi ju Sara emot. Han verkar vara en superkille och vi har fått mycket information om andra laget. Så tar vi bort henne, då har de ju, då måste ju moralen tokdö. Det är ju redan jobbigt där, men då kan det inte bli, då måste de ju ge upp alltså. Simma hit eller någonting. Ja, för jag tänker på Lag Väst när jag är här. Alltså, inte bry mig om dem här så mycket. Alltså det är ju faktiskt helt ärligt. Jensis, han är väl ganska... Ja, alltså ganska kvick, ja, men han är inte så stark och han är inte så driftig heller. Det är liksom, som jag bedömer det, så han är på vår sida 100%. Han kommer ge järnet. Om man sitter i skitrel och flin, han ska ju vinna. Så. Nu är han totalt integrerad i vårt läger. Han är verkligen en del av lägret och kämpar för oss alla. Och vi kämpar för honom. Nej, jag har inte dålig samvete, absolut inte. Alltså man visste ju reglerna innan man kom hit. Och de tog chansen att rösta ut mig när de hade chansen, för att jag var starkast och det var bäst för deras lag. Alltså på samma sätt så gör jag nu, alltså vad som är bäst för mig. Kanske jag tyckte han sa sen. Jo, min son skriver det. Och så har jag ju flickan här som har stycken i sin studie till Australien. Och så livflickan. Och Lisa har med sig månadsmatchen, du vet. Vi får försöka få bort Lisa. Och potentiell vinnare. Och för bra. Ja, hon är ju bra på henne. Det är ett sånt hot, för hon är ju bäst av alla. Så vi måste ta bort dem. Det är synd, men så... Mm.
äntligen en individuell tävling. Jag slipper mina klåpare i lagsyn. De gjorde ju ingenting rätt alltså. Ja, nu är det tävling, Jerk. Ja. Ja. Jag brukar få sånt adrenalin precis innan en tävling. Så att jag till exempel inte känner att en axel hoppar i led ungefär. Det blir så starkt mitt i det, men inte sådär innan. Det var starkt faktiskt. Elisa är ju faktiskt inte för duktig. Hon är alltså för perfekt för det. Hon är kanonbra, laga mat, trevlig, rolig, kompis med alla. Och ja, hon är ju riktig vinnare. Jag behöver definitivt ingen sån här Robinson-statuett. Sån trams klarar mig bra ut då. Däremot Lisa. Han har kört för henne. Om man ska kunna vinna själv så är hon är farligast tycker jag. Jag inser att jag ligger ganska illa till för att de ser mig som ett hot. Och jag tillhör den minoriteten i Nord. Ja. Dags att gå. Jag lägger tillbaka nu. Jag kan ta med mig den annars. Okay. Nej, förlåt. Hej. Hej. Välkomna. Tack, tack. Förenade som ett lag och med nya fina tröjor. Vad snygga ni är. Känns det skönt, Lisa? Underbart. Ja. Ja, det ser otroligt ren ut. Man är ovan vid det. Ja. Du var med i Robinson-satelliten, säger jag. Den idag så tävlar ni, från och med nu så tävlar ni mot varandra, alla mot alla, individuellt. Idag så är det en djungelexkursion, en tipspromenad. Första frågan är där borta, här har ni griffeltavlor. Följ med mig. Det här är havssköldpaddor. Fast väldigt, väldigt små då. Men de kan ju bli mycket, mycket äldre än så. De här är bara en månad gamla. Men frågan är, hur gammal blev världens äldsta kända sköldpadda? 1. Cirka 180 år. Den bodde på en garnison på Mauritius och dog 1919 i ett kanonvärn. Kryss. Cirka 210 år och den lever fortfarande på Galapagos. 2. Cirka 110 år. Det var sköldpaddan som James Cook gav till kungen av Tonga. Vattenbuffen är Filippinernas nationaldjur. Men frågan är varför? Är det 1. För att den symboliserar den filippinska arbetaren. Eller kryss. Den har räddat Filippinerna ur flera svältkatastrofer eftersom den kan arbeta hårt i upp till en vecka utan mat. Eller 2. Det var en vattenbuffel som räddade livet på kung Banue år 1821 och drog upp honom ur ett träsk. Ödlor har många speciella egenskaper, men en av följande tre har vi hittat på. Ett av följande påståenden är alltså falskt. 1. Några ödlarter kan föda ungar genom jungfrufödsel. Kryss. Några ödlarter har 3 ögon. Det tredje används bara för att registrera dagsljus. 2. Vissa ödlor kan byta kön om det behövs. Sött, va? Ja. Det här är ett djur som är vanligt i den filippinska regnskogen. Bland annat på den stora ön Palawan här. Men vad är det för någonting? Spindlar skiljer sig på många sätt från andra djur. Bland annat är honan ofta mer färgrik än hannen. Men hon slår även hannen på andra områden.
Hos en del tropiska arter så kan hon väga 1. 10 gånger mer än hannen. Kryss. 100 gånger mer än hannen. 2. 1000 gånger mer än hannen. Där är en makakapa som är den vanliga arten här på Filippinerna. Men den har kusiner i Japan som med åren har lärt sig simma. Varför? Är det 1. De lärde sig när de började tvätta sötpotatis i havet. Kryss. De blev tvungna när skogsavverkningen drev dem ut till öarna. Eller 2. De lärde sig simma för att skölja löss ur pälsen. De rätta svaren är som följer. Den som hade mest hade 4 rätt. Jag talar om de 3 främsta. 3 poäng hade Robban. 3 rätt alltså. Och Jesus hade också 3. 4 rätt hade bara 1. Och det var Lisa. Hade du på känn? Det innebär alltså att du är alldeles safe och säker i örådet. Medan vem som helst av er andra kan bli skickad hem. Att jag vann just den första tävlingen känns ju förstås väldigt skönt. Dels för att det stärker mig lite grann i kommande tävlingar. Jag visste att Robban var rätt farlig i frågesporten, hade jag förstått. Och Jesus är en ganska smart och tänkande person han med. Så det var någorlunda väntat resultat ändå. Jag vill åka handla. Jag vill med affären handla. Det är bra. Alltså, bara just möjligheten att kunna handla är väldigt viktigt. Jag har schyssta sådana här surfbutiker med lite surfkläder. Okej. Okay. Det gäller att det går inte att handla kläder. Så det är hopplöst. Hela den stan verkar väldigt hopplös i och för sig. Det är ett bra ställe. Det är det alltså. Hur är det Jokkmokk då förresten? Jokkmokk är en hål. Om du säger det så tror jag det, Robban. Ja, men alltså, det är 10 mil söder om Gällor. Hela jorden är full av hans ärlighet. Hela jorden full. Det har verkligen blivit så här i harmoni med det här klimatet nu. Ja. Du vet, man äter lite frukt, sover. Bränner sig på näsan. Sover lite mer och äter en liten... 3 riskorn och sen blir man mätt. Mm. Sen blir man biten av mygg och sen går man och lägger sig och snärjer in sig i myggnätet så man ligger som en kokong och sen får man panik. Sen vaknar man på natten av att man fryser och sen vaknar man av att kissnöra och sen kan man inte somna förrän klockan 6 när det börjar bli ljust. Just det, man ligger och väntar tills det ska bli ljust, ja. Och så de här fuktiga lakanen då som är alldeles kalla. I got some troubles, but they won't last. I'm gonna lay right down here in the grass.
Jag heter Agneta Ekström och är 47 år och bor i Göteborg. Mycket bra, mycket bra, mycket bra. Jag förbereder mig genom att simma. Jag har en simlärare som tränar mig i crawl, för det kan jag inte. Och sen så går jag på yoga. Jag arbetar som komiker, som ståuppkomiker. På ön så kommer jag att nytta av min humor. Har ni lite gnig, Anders? När vi är lite hungriga och går omkring där och inte ätit på några dagar, då kommer jag att kanske skämta till det lite med någon och nypa någon i benet. Vem är Agneta på ön? Det är många personer de kommer att få se. De kommer att få se en stark kvinna. Och de kommer att se en kvinna som är ganska snäll. Och de kommer att se en kvinna som är ganska rädd ibland. Mitt värsta skräckscenario, det kan vara att ingen tycker om mig. Att de tycker jag är jobbig och pratar hela tiden. Och sen så går jag ut i skogen och ska, eller djungeln är det väl. Och så går jag vilse, hittar jag inte tillbaka, slagit ut två framtänder. Och det finns ju ingen tandläkare på ön. Och så kommer jag vimsa runt där och ropa hallå, hallå. Det vore hemskt. Tack och er. Och idag var det verkligen pricken över. Jag var till videodagboken i morse och var jättetrött. Helt, ja. helt galen. Ja. Trött verkligen så här. Nej, jag gick dit och då var jag alldeles... Jag kan känna att jag måste gå dit och prata. Jag vill gärna ha det här kassettbandet och gå dit och prata. Jag har ingen nu. Nej, jag har... Det är väldigt skönt. Jag vill inte ha den heller. Jag vill det. Och det är så skönt att sitta... Och sen så ser man ju... Det är en liten bild där på sig själv alltså. Ja. Är det en privatboning? Nu jäklar. Kära dagbok. Nu sitter jag här för mig själv. Det är faktiskt riktigt skönt. Här ute på ön sitter man och tänker på jättemycket saker. Bland annat, hur går det i Kosovo? Blir Pinochet utlämnad till Spanien? Vad står det i allsvenskan? Man hade förstått hur psykiskt jobbigt det skulle vara, alltid vara hungrig, trött. Tristessen på ön. Ingen mat. Men det här är ett psykiskt maraton, helt klart. Ja, det första jag kommer att tänka på just nu är ändå att det är ett otroligt tjat om att vi har så himla dåligt med mat. Vi äter endast lite ris per dygn. Jag som väger mest, dubbelt så mycket som Lisa Knapp till exempel, lider säkert tre gånger så mycket eftersom jag måste bära fram min stora starka kropp. Så vi har väl kanske mat för en vecka kanske? Jag vill ha mat. Jag sälter igen. Jag är så hungrig. Jag ska börja dricka matolja. Vi diskuterar också mycket vad som händer efter vi har kommit härifrån. Och vi diskuterar hur vi ska göra oss av med Lisa. Sen Malou lämnade så känns det som att jag saknar någon som jag riktigt kan anförtro mig åt. Men annars tycker jag det går rätt så bra faktiskt. Det tycker jag. Att ibland får man hemlängd. Jag saknar också familjen och Christian och... Ja. Det var väl det för den här gången.
Förresten, det var det inte alls. Jag kan prata lite grann om... lite mer om... hur det känns efter sammanslagningen, kanske. Nej, det gör jag en annan gång. Kort och gott vad som har hänt, det är ju att alltså Jerker har ju dragit sig ur. Jag vet inte vad jag har Jerker heller, som sagt. Det känns lite motigt just nu. Jerker. Jerker Perkele. Satan. Där jag kommer ifrån, där uppe i norr, där det är tuffa tag. Och bryter man en pakt eller en allians, åker man på stryk. Och Jerka har just gått ur lag väst och bildat något eget med Agneta. Jävligt, jävligt sen är. Ja, men du som gillar skulpturer, kom här och... Va? Jag ser det på sånt där elakt humör. Jag känner att slå någon. Ja. Det som är mest utanför i lag väst är ju Jerker. För att jag pratade ju med honom att jag skulle rösta på Robban. Och han säger, skönt, jag kan inte göra det. Men gör det du. Alltså jag vet inte alls hur det går med lag väst-idén. Den ligger lite svävande för tillfället. Det har blivit lite annorlunda nu när vi kom in och det blev sammanslagning med massa olika människor. Vi får se vad som händer, jag vet ingenting än. Har vi inte förklarat för han 1000 gånger att för att nå final så måste man vara ett sammansvetsat gäng. Vad säger man om Jerker om man får avgöra? Det är stinkande, jävligt stinkande. Alltså hade vi, skakade vi inte hand nu och var på våran strand från början? Mm. Att det är vin i slutet. Mm. Så bryter han det. Ja. Sa vi inte att vi skulle uppsöka efter Robben för jag skiter nu då? Alltså, som jag har kämpat där borta på lag Nordstranden, alltså på Sandigan. Som jag har kämpat där för att de inte skulle rösta ut dig. Jag suttit bara, nej han är ingen hot, han är värdelös Robben. Och sen hoppar han bara av. Och... Ja, det stinkt. Idag åker jag en. Undrar vem det blir. Har du packat? Jag har inte packat. Nej. Och tänker inte göra det heller. Jag kommer inte åka idag. Nej. Jag tror jag anar lite vad det blåser. Det blåser åt Robbanhållet. Och åt Månahållet. Jag tycker det är så spännande att det verkar som att alla hela lägret är uppdelat i två läger, om man säger så. Och ingen säger någonting om det, men alla håller på att tissla och kassla. Ja, vilket är precis. Jätteintressant om man hör till folk viskar på morgonen. Ja. I dagens öråd så kan jag se framförallt två personer som skulle behöva immunitet. Och det är Mona och Robert. Ja, så lägger vi alltså två på Mona, då får ju hon 4. Och får vi med Martin gör det också, då får vi bort en. För att, ja, det är mänskligt att sprida rösterna. Ja, jo, det är därför jag var där för att vi diskuterade. Ja, men det kan vara som självmord för mig ändå att ta bort en, alltså just Robban som verkligen tycker, eller inte ta bort Robban, som jag vet tycker så illa om mig. Ja. På Sabang, Kadlaus nordligaste strand, förenades expeditionens återstående deltagare under gemensamt flagg. Gränserna mellan det rika nord och det fattiga syd suddades ut och tillsammans reste gårdagens motståndare sida vid sida det sista lägret och lever nu under samma tak. Där nya band knyts och gamla löften bryts. Vem är vän och vem är fiende när det nu blivit dags för expedition Robinsons 7:e öråd? Välkomna. Tack. Första gången som en expedition samlade här. Och det är också första gången som en sitter i örådet och kan vara alldeles säker på att inte bli hemröstad. Lisa. Ja.
som vann Robinson-tävlingen har Robinson-statuetten och därigenom är immun i dagens omröstning. Hur känns det? Och det känns ju väldigt tryggt. Ja. Jag tror jag var den enda som kunde sova ordentligt i natten då. Ja. Att det här är svåra stunder för oss allihopa. Ja. Det är inget kul, utan nu är det kompisar som åker ändå. Ja. Så att det kändes tryggt att ha den här. Nu är har ni slagits ihop. Vi kan säga att ni kommer från lite olika bakgrund. Vi har det rika Nord som kom till det gemensamma lägret med i sammanhanget ett dignande då, matförråd, medan sydarna kom mer eller mindre tomhänta. Var det pinsamt, tyckte du, Agneta? Ja, det var pinsamt. Det var det faktiskt. Så att, jag är ju med i köket nu och hjälper till då, så att jag känner fortfarande att jag får hålla mig lite nere så att jag inte tar för stor plats. Ja. För att vi hade minst. Nu så är det då en liten skillnad som har hänt. Ni lever som ett lag och fightas inte mot något annat lag, utan det är alla mot alla i lägret. Har det förändrat stämningen på något sätt, Sara? Ingenting? Det är precis samma som förut? Nej, det är bättre för vi är 10. Man tröttnar på varandra. Så ja. Man får sprida ut sig på 9 personer istället för... Men förut hade ni ju en gemensam fiende att liksom enas kring. Det måste ju bli en skillnad. Det var inte så. Det var mest inför rådet. Ja. Men man börjar tycka om varandra. Och det här, jag tycker att det är mycket svårare nu alltså, när det är kompisar. Ja. Men hur känns det då inom banden i ert lag nu? Känns det till exempel som att någon har börjat smida planer, att det föregår någon form av rängsmidning i kulisserna? Någon som känner av det? Jesus? Ja, det tisslas och tasslas lite grann, men det är inte på så hög nivå än så länge. Jerker, har du känt att det tisslas? Idag har jag gjort det. Aha. För första gången tycker jag att jag har gjort det lite. Aha. Hur känns det då, tycker du? Nej, men alla, man går iväg och pratar med någon. Aha. Några går iväg. Några tystnar när man kommer. Och man själv kan ju tystna om någon annan kommer. Aha. Att idag har man känt att det har varit lite tisseltassel. Hur tänker man då när man röstar? Röstar man efter hjärnan, alltså att man röstar taktiskt nu? Eller kommer man att rösta efter hjärtat så att man undviker att rösta på de som man tycker allra bäst om? Klas? Alla som är här alltså måste ju tänka det med hjärnan nu. Det blir så. Fast det blir ändå svårt, för man har ju olika reaktioner till alla som är här. Ja. Man tycker mer eller mindre om alla. Det blir ju så naturligt. Så att det är klart att det är en svår situation nu. Men alla vill ju liksom inte bli utröstade. Alla vill ju vinna. Ja. Att det är klart att man måste tänka lite så med hjärnan. Exakt hur ni tänker kommer jag få reda på nu, om en stund. För nu har vi kommit till det avgörande ögonblicket i örådet. Det är dags för röstningen. Hur det går till vet ni. Ni ska alla rösta var och en för sig. Ingen får rösta på sig själv. Ingen får rösta blankt. Idag så kan ni inte heller rösta på Lisa, eftersom hon i egenskap av vinnare i den första individuella tävlingen är immun idag. Dessutom har du en amulett som du fick av Malou som skyddar mot en röst. Men den verkar inte idag. Och det är också så att i och med sammanslagningen så har amuletten spelat ut sin roll i Robinson. Så du kan ge den till mig. Nu är alltså skyddad idag från röstning. Börjar vi? Thank you.
Alla har avgett sina röster och strax får reda på vem som lämnar ön denna gång. På den första lappen läser jag Ulrika. Nästa, Robert. Robban. Robban. Mona. Mona. Och när sex röster är lagda, Ulrika har fått en, Robban tre och Mona två. Robban. Den står här. Mona. Mona. När det återstår en röst så har Robert fått fyra röster för sig och Mona fyra. Den sista är avgörande. Och på den läser jag Mona. Det blir du som får följa med. Det är ingen amulett att dela ut idag, så du får säga hej då. Känns det tråkigt? Det är spelsregler. Ja, det är det. Mm. Vi ska stanna till här en gång, för det är inte riktigt slut för din del än. Mm. Dels är det så att alla ni som är kvar efter sammanslagningen påverkar ju. Ni får ju komma tillbaka till det sista örådet och rösta på de två finalisterna. Ja. Men redan nu ska du ges chans att påverka Robinson-äventyrets framtid. På vilket sätt då? Du ska få rösta i nästa öråd. Du får chansen att ge en röst på någon som du inte tycker är en värdig Robinson-vinnare. Mm-hmm. Och om du tar chansen, du får ett papper här som erbjuds alla som blir utröstade från och med nu. Om du tar chansen så kommer din röst att räknas som en röst bland de andra i nästa öråd. Okej. Får visa upp den, som vanligt. Varför valde du, Claes? Han har sagt en hel del saker som är svårt att ta fördragsamhet med. Det var i alla fall en varm kväll. Ja, och så sippade regnet också.
Trots öråd och andra tråkiga grejer. Så. Ja, det var hårt mellan Robban och Mona. Ja. Vad var resultatet i tid? 5-4. 5-4. Var du beredd? Jag hade mina aningar. Ja, fy fan. Ett lag, en expedition och 9 deltagare kvar. Och i nästa avsnitt av Expedition Robinson. 2 ledare men bara ett läger. Lisa är allas favorit men i kulisserna lurar Jesus. Läget är inte stort nog till mig och Lisa. Kommer Agneta att stå ut med Saras överlägsna attityd? Låt bli om du inte... Ja, men jag kan inte visa. Så säger hon så här. Nej, det är ingen idé, Agneta. Gå härifrån. I pakten mellan killarna i det gamla lag väst på väg att spricka? Var ligger Jerkers sympatier? Och vad har Jesus för planer? Och kommer Claes att fortsätta att vara trogen lag väst? Ja, vi följer väl med tillbaka. Och vad är Robban och Lisa på väg? Nästa vecka fortsätter Expedition Robinson. Det.